upphävas igen. Det är svartlistan till den tredje avdelningen där 13 Sir Joop har 20 meter att ta in på de andra, men han är ändå dunderfavorit, Jan-Olof. Jag har ju tagit 3 segrar i imponerande följd. Senast var det KG Bertmarks minneslopp och då blev han instängd. Hade alla krafter kvar och det är upplagt för revansch. Intressant att se hur Hans Krebas klarar det märkliga svenska voltstartsystemet i en återkallad startfixande. Nu får vi se hur det går den här gången. Ja, det gick väldigt bra första gången. Och det ser ut som att det går bra den här gången också. Han är ute i andra spår redan framför Sten Hjul. Så det var aktivt från början. Ja, han snuvade dansken såklart. Ja, ingen tvekan. Nellison var det som galopperade nummer 5. Nellison menade körning om ledning mellan 1 Mr. Super Janky och 2 Little Man. Tuff körning, en som bommade från springspår var 6 Demon. Jag tyckte inte han hade någon galopp i alla fall. Medan Krebas då är jättebra på det invändigt om Demon som stod 20 meter före runt den första kurvan. 8 Sunny Goldson 3 på innerspår. Där ute i spåren också nummer 7 Casanova Muscles. Väntad inledning så långt. Ja, och dessutom så har ju då Krebas, Hans Krebas med sig upp, fått ryggen på 11 på Pontus och Johnny Takto. Det är en av de värsta konkurrenterna, så att han är bra på det så här långt. 1 Mr. Super Yankee öppnar 500 meter på 1.17,3 när 7 Casanova Muscles tar positionen utanpå ledaren. Förlåt, 6 Demon tar positionen utanpå ledaren. Tillbaka i loppet, dryga varv från mål har ledande 1 Mr. Super Yankee öppna 1000 meter på 1.16,6. Sergio på gång i spåren då utanpå ledaren 11 Pater Pontus, och där har ju Johnny Takten inte en tanke på att släppa ner Krebas som då kliver ner i ryggen på dem. Han kör som en gud, Jan-Olof. Ja, när han stack så gick Johnny Takten före för att ta emot favoriten och hamnade då på utsidan, men som sagt Hans Krebas kom ner som tvåa i andra spåren. Nu har han fått draghjälp då istället av Johnny Takten, som väl vars tanke var att ge Sergio ett riktigt styggt lopp. 6 Demon kom helt fel på det, tas ut i loppet av Joakim Lövgren. De är 600 meter från mål nu med 1 Mr. Super Yankee i ledningen. Har utöntat sig nummer 11 Pater Pontus, då gör han slag i saken igen. Hans Krebas kliver runt nummer 11 Pater Pontus där i också. Nummer 14 Kantabhål, det är som inte är någon lätt kamratgalopp för 11 Pater Pontus. Det kan vara Krebas igen, eller möjligtvis Sten Hjul. Och han är den enda som kan utmana. Sergio har ju fått gå ganska tufft ett varv här nu. Och Kantabhål, det är inte slagen. Fördel 14 Kantabhål, det tycker jag när upploppet återstår. Krebas gör vad han kan, har ryckt öronkappan på sin häst, men Hjul avgör lekande lätt med 14 Kantabhål. Det är, han är helt bortglömd på lidet. 14 Kantabhål, det är som skaffar sig en längd till godo. Krebas tvåa, men vinner gör 14 Kantabhål. Det är absolut det bästa jag har sett av 14 Kantabhål. Det är som vinner hur lätt som helst före 13 Sir Joop och 8 Sunny Gold. Vinnar också 10,45, tvillingen 10,33. Tiden jättefina 1.13,8. Värdet upp till 4 863 kronor.